Projekt. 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 Bi. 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 Ledare. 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 Kan. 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 Syre. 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 Åsikt. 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 Tillväxt. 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 Roll. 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 Måltid. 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 Svänga. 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 Projekt. Projekt. Bi. Bi. Ledare. Ledare. Kan. Kan. Syre. Syre. Åsikt. Åsikt. Tillväxt. Tillväxt. Roll. Roll. Måltid. Måltid. Svänga. Svänga. Oschysst spel. Oschysst spel. Oschysst spel. Oschysst spel. Pris. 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 Vad. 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 Piller. Piller. Piller.
Piller. Prinsessa. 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 Vana. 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 Stoppa. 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 Djur. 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 Hoppas. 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 Stämpel. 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 Oschysst spel. Oschysst spel. Pris. Pris. Vad. Vad. Piller. Piller. Prinsessa. Prinsessa. Vana. Vana. Stoppa. Stoppa. Djur. Djur. Hoppas. Hoppas. Stämpel. Stämpel. Stereo. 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 Drag. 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 Arm. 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 Bredvid. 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 Mot. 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 Förbipasserande. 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 Försummelse. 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 Utrustning. Utrustning.
Utrustning. Utrustning. Förorena. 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 Liten. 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 Stereo. Stereo. Drag. Drag. Arm. Arm. Bredvid. Bredvid. Mot. Mot. Förbipasserande. Förbipasserande. Försummelse. Försummelse. Utrustning. Utrustning. Förorena. Förorena. Liten. Liten. U-båt. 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 Dom. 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 Såvida inte. Såvida inte. Såvida inte. Såvida inte. Korrekt. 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 Ojämn. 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 Utrop. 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 Tillverkare. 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 Dusch. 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 Tillsammans. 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 Palats. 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 U-båt. U-båt. Dom. Dom. Såvida inte.
Såvida inte. Korrekt. Korrekt. Ojämn. Ojämn. Utrop. Utrop. Tillverkare. Tillverkare. Dusch. Dusch. Tillsammans. Tillsammans. Palats. Palats. Företag. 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 Av. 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 Klocka. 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 Ringa. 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 Bilaga. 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 Paj. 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 Sjukdom. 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 Pund. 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 Vapen. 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 Skaka. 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 Företag. Företag. Av. Av. Klocka. Klocka. Ringa. Ringa. Bilaga. Bilaga. Paj. Paj. Sjukdom. Sjukdom. Pund. Pund. Vapen. Vapen. Skaka. Skaka.
Du. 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 Ändamål. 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 Allt. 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 Snabb. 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 Förhindra. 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 Examen. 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 Ganska. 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 Besök. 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 Experimentera. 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 Tillbringare. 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 Du. Du. Ändamål. Ändamål. Allt. Allt. Snabb. Snabb. Förhindra. Förhindra. Examen. Examen. Ganska. Ganska. Besök. Besök. Experimentera. Experimentera. Tillbringare. Tillbringare. Packa. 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 Exakt. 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 Äktenskap. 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 Medborgare. Medborgare. Medborgare.
Medborgare. Förskott. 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 Flyta. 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 Rädda. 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 Ultraljud. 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 Miljö. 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 Packa. Packa. Exakt. Exakt. Äktenskap. Äktenskap. Medborgare. Medborgare. Förskott. Förskott. Fö. Flyta. Flyta. Rädda. Rädda. Ultraljud. Ultraljud. Miljö. Miljö. Verkningarna. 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 Stå. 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 Flyga. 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 Till. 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 Skicklighet. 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 Berättelse. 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 Allvarlig. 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 Skrämma. Skrämma.
Skrämma. Skrämma. Samarbete. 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 Skal. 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 Verkningarna. Verkningarna. Stå. Stå. Flyga. Flyga. Till. Till. Skicklighet. Skicklighet. Berättelse. Berättelse. Allvarlig. Allvarlig. Skrämma. Skrämma. Samarbete. Samarbete. Skal. Skal. Mörk. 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 Läkare. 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 Unik. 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 Nödvändig. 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 Skada. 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 Uns. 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 Glida. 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 Artig. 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 Fot. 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 Vetenskaplig. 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 Mörk. Mörk. Läkare. Läkare. Unik.
Unik. Nödvändig. Nödvändig. Skada. Skada. Uns. Uns. Glida. Glida. Artig. Artig. Fot. Fot. Vetenskaplig. Vetenskaplig. Suck. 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 Innehåll. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Slå fast. Slå fast. Slå fast. Slå fast. Fladdermus. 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 Vila i frid. Vila i frid. Vila i frid. Vila i frid. Kläcka. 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 Lopp. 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 Styrelse. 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 Lyssna. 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 Suck. Suck. Innehåll. Innehåll. Hålla med. Hålla med. Slå fast. Slå fast. Fladdermus. Fladdermus. Vila i frid. Vila i frid. Kläcka. Kläcka. Lopp. Lopp. Styrelse. Styrelse. Lyssna. Lyssna.
förmån, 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 komplett, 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 komplett. Medicinsk, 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 kvalitet, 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 kvalitet. Nu. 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 Tobak. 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 Antingen, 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 yta, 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 yta. Skrämmande, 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 förvirra, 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 förvirra. Förmån, förmån, komplett, komplett, medicinsk, medicinsk, kvalitet, kvalitet. Nu. Nu. Tobak. Tobak. Antingen. Antingen. Yta. Yta. Skrämmande, skrämmande, förvirra, förvirra, hoppa, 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 hoppa. Tror, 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 bil, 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 bil. Tyst, tyst, tyst,
Tyst. Undra. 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 Försök. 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 Grotta. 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 Eko. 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 Förvåna. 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 Sylt. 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 Hoppa. Hoppa. Tror. Tror. Bil. Bil. Tyst. Tyst. Undra. Undra. Försök. Försök. Grotta. Grotta. Eko. Eko. Förvåna. Förvåna. Sylt. Sylt. Från. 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 Timme. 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 Rymdskepp. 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 Gryning. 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 Verka. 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 År. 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 Sopor. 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 Fel. Fel.
Fel. Fel. Skrän. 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 Stäng. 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 Från. Från. Timme. Timme. Rymdskepp. Rymdskepp. Gryning. Gryning. Verka. Verka. År. År. Sopor. Sopor. Fel. Fel. Skrän. Skrän. Stäng. Stäng. Förbli. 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 Humör. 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 Vild. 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 Nyfiken. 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 Blåsa. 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 Bunden. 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 Tvinga. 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 Turist. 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 Parlament. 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 Återvinna. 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 Förbli. Förbli. Humör. Humör. Vild.
Vild. Nyfiken. Nyfiken. Blåsa. Blåsa. Bunden. Bunden. Tvinga. Tvinga. Turist. Turist. Parlament. Parlament. Återvinna. Återvinna. Attraktiv. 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 Vete. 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 Missuppfatta. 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 Segla. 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 Moln. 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 Fabel. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Varg. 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 Jul. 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 Attraktiv. Attraktiv. Vete. Vete. Missuppfatta. Missuppfatta. Segla. Segla. Moln. Moln. Fabel. Fabel. Dela med sig. Dela med sig. Ö. Ö. Varg. Varg. Jul. Jul.
Instämmer inte alls. Instämmer inte alls. Instämmer inte alls. Instämmer inte alls. Dra. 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 Förslag. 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 Bevis. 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 Smärta. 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 Ingenjör. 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 Rad. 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 Prov. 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 Lysande. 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 Instämmer inte alls. Instämmer inte alls. Dra. Dra. Förslag. Förslag. Bevis. Bevis. Smärta. Smärta. Ingenjör. Ingenjör. Rad. Rad. Prov. Prov. Lysande. Lysande. Mikrofon. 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 Bakåt. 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 Anordning. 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 Blad. Blad. Blad.
blad avsändande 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 kund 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 befolkning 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 svårighet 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 födelse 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 salt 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 mikrofon mikrofon bakåt bakåt anordning anordning blad blad avsändande avsändande kund kund befolkning befolkning svårighet svårighet födelse födelse salt salt växla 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 trovärdig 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 inbyggt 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 unge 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 sen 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 sätta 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 begrava begrava
Begrava. Begrava. Basketboll. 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 Tips. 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 Växla. Växla. Trovärdig. Trovärdig. Och inbyggt. Inbyggt. Unge. Unge. Sen. Sen. Sätta. Sätta. Begrava. Begrava. Basketboll. Basketboll. Tips. Tips. Pistol. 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 Hede. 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 Ägna. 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 För. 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 Utforska. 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 Förarna. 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 Verkligen. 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 Metall. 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 Skylla. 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 Andas. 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 Pistol. Pistol. Hede. Hede. Ägna.
Ägna. För. För. Utforska. Utforska. Förarna. Förarna. Verkligen. Verkligen. Metall. Metall. Skylla. Skylla. Andas. Andas. Kamera. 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 Äldre. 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 Glans. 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 Handske. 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 Skyskrapa. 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 Hjälm. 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 Inbjudan. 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 Låta. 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 Djup. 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 Kampanj. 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 Kamera. Kamera. Äldre. Äldre. Glans. Glans. Handske. Handske. Skyskrapa. Skyskrapa. Hjälm. Hjälm. Inbjudan. Inbjudan. Låta. Låta. Djup. Djup. Kampanj. Kampanj.
Framgång. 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 Materia. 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 Skärm. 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 Fjärdedel. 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 Det. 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 Rem. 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 Ballong. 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 Höja. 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 By. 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 Karakteristisk. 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 Framgång. Framgång. Materia. Materia. Skärm. Skärm. Fjärdedel. Fjärdedel. Det. Det. Rem. Rem. Ballong. Ballong. Höja. Höja. By. By. Karakteristisk. Karakteristisk. Mening. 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 Läsa. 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 Lukt. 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 Framtida. Framtida. Framtida.
Framtida. Arbete. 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 Halv. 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 Behöver. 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 Meddelande. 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 Ända. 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 Klona. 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 Mening. Mening. Läsa. Läsa. Lukt. Lukt. Framtida. Framtida. Arbete. Arbete. Halv. Halv. Behöver. Behöver. Meddelande. Meddelande. Ända. Ända. Klona. Klona. Skarp. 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 Sitta. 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 Värma. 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 Deg. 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 Traditionell. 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 Ingen. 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 Byrå. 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 Värd. Värd.
Värd. Värd. Uppmärksamhet. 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 Skylt. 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 Skarp. Skarp. Sitta. Sitta. Värma. Värma. Deg. Deg. Traditionell. Traditionell. Ingen. Ingen. Byrå. Byrå. Värd. Värd. Uppmärksamhet. Uppmärksamhet. Skylt. Skylt. Kraft. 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 Elände. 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 Allt. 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 Favorit. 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 Restaurang. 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 Cirkel. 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 Tumme. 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 Galen. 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 Klaga. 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 Frekvens. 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 Kraft. Kraft. Elände. Elände. Allt.
Allt. Favorit. Favorit. Restaurang. Restaurang. Cirkel. Cirkel. Tumme. Tumme. Galen. Galen. Klaga. Klaga. Frekvens. Frekvens. Skräp. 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 Ärlighet. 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 Leende. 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 Negativ. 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 Tjur. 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 Sjunka. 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 Burk. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Skrapa. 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 Folkmassan. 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 Skräp. Skräp. Ärlighet. Ärlighet. Leende. Leende. Negativ. Negativ. Tjur. Tjur. Sjunka. Sjunka. Burk. Burk. Handla om. Handla om. Skrapa. Skrapa. Folkmassan. Folkmassan.
rolig, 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 fängelse, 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 fängelse. Våt. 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 Boka. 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 Definitivt. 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 Längre. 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 Tämja. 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 Separat. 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 Huruvida. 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 Kontinent. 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 Rolig. Rolig. Fängelse. Fängelse. Våt. Våt. Boka. Boka. Definitivt. Definitivt. Längre. Längre. Tämja. Tämja. Separat. Separat. Huruvida. Huruvida. Kontinent. Kontinent. Hänvisa. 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 Bistånd. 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 Rektor. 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 Samla. Samla. Samla.
Samla. Nicka. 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 Ange. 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 Stram. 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 Placera. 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 Genetisk. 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 Önskar. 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 Hänvisa. Hänvisa. Bistånd. Bistånd. Rektor. Rektor. Samla. Samla. Nicka. Nicka. Ange. Ange. Stram. Stram. Placera. Placera. Genetisk. Genetisk. Önskar. Önskar. Klimat. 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 Lugna. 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 Värdefulla. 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 Kul. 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 Knäppa. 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 Vilja. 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 Så. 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 Kapitel. Kapitel.
Kapitel. Kapitel. Medveten. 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 Översikt. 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 Klimat. Klimat. Lugna. Lugna. Värdefulla. Värdefulla. Kul. Kul. Knäppa. Knäppa. Vilja. Vilja. Så. Så. Kapitel. Kapitel. Medveten. Medveten. Översikt. Översikt. Byta. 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 Nöt. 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 Bok. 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 Östra. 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 Ris. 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 Botten. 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 Koncentrera. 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 Här. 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 Missbruk. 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 Varken. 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 Byta. Byta. Nöt. Nöt. Bok.
bok östra östra ris ris botten botten koncentrera koncentrera här här missbruk missbruk varken varken oartig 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 snurra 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 fara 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 rusa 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 annorlunda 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 manus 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 nej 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 blod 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 tillstånd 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 liv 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 oartig oartig snurra snurra fara fara rusa rusa annorlunda annorlunda manus manus nej nej blod blod tillstånd tillstånd liv liv
Utsända. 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 Lejon. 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 Kasta. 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 Glas. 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 Arkitekt. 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 Läkemedel. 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 Dött. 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 Myra. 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 Lida. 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 Så. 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 Utsända. Utsända. Lejon. Lejon. Kasta. Kasta. Glas. Glas. Arkitekt. Arkitekt. Läkemedel. Läkemedel. Dött. Dött. Myra. Myra. Lida. Lida. Så. Så. Slå in. Slå in. Slå in. Slå in. Medlem. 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 Chef. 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 Defekt. Defekt. Defekt.
Defekt. Gräs. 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 Gravid. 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 Gen. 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 V. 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 Rotera. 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 Rörande. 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 Slå in. Slå in. Medlem. Medlem. Chef. Chef. Defekt. Defekt. Gräs. Gräs. Gravid. Gravid. Gen. Gen. V. V. Rotera. Rotera. Rörande. Rörande. Fantasi. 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 Mönster. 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 Valp. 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 Make. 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 Järn. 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 Stöd. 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 Hud. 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 Svår. Svår.
svår, svår, posta, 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 spindel, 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 fantasi, fantasi, mönster, mönster, valp, valp, make, make, järn, järn, stöd, stöd, hud, hud, svår, svår, posta, posta, spindel, spindel, vänskap, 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 ordentligt, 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 på, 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 får, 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 stänga, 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 offentlig, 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 vård, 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 energi, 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 rulla, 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 verkstad, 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 vänskap, vänskap, ordentligt, ordentligt, på,
på, får, får, stänga, stänga, offentlig, offentlig, vård, vård, energi, energi, rulla, rulla, verkstad, verkstad, försiktigt, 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 grov, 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 topp, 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 förnuftig, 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 marin, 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 tå, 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 tå. Representera, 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 begränsa, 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 begränsa. Fallskärm, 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 sjöman, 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 sjöman. Försiktigt, försiktigt, grov, grov, topp, topp, förnuftig, förnuftig. Marin, marin, tå, tå, representera, representera, begränsa, begränsa. Fallskärm, fallskärm, sjöman, sjöman,
Helikopter. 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 Bekant. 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 Mottagande. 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 Stat. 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 Avsikt. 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 Genetiskt. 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 Groda. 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 Svag. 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 Acceptera. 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 Snara. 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 Helikopter. Helikopter. Bekant. Bekant. Mottagande. Mottagande. Stat. Stat. Avsikt. Avsikt. Genetiskt. Genetiskt. Groda. Groda. Svag. Svag. Acceptera. Acceptera. Snara. Snara. Utnämna. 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 Skada. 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 Samling. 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 Arrangemang. Arrangemang. Arrangemang.
Arrangemang. Sortera. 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 Regel. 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 Förstöra. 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 Verklig. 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 Prästhanda. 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 Ämne. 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 Utnämna. Utnämna. Skada. Skada. Samling. Samling. Arrangemang. Arrangemang. Sortera. Sortera. Regel. Regel. Förstöra. Förstöra. Verklig. Verklig. Prästhanda. Prästhanda. Ämne. Ämne. Svära. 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 Påminna. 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 Naturlig. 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 Sjunga. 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 Skriva om. Skriva om. Skriva om. Skriva om. Landa. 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 Framgångsrik. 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 Gåva. Gåva.
Gåva. Gåva. Rida. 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 Göra. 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 Svära. Svära. Påminna. Påminna. Naturlig. Naturlig. Sjunga. Sjunga. Skriva om. Skriva om. Landa. Landa. Framgångsrik. Framgångsrik. Gåva. Gåva. Rida. Rida. Göra. Göra. Teknik. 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 Förorening. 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 Fromhet. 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 Kopia. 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 Högskola. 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 Väl. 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 Förbindelse. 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 Smycken. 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 Stolthet. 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 Apa. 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 Teknik. Teknik. Förorening. Förorening. Fromhet.
Fromhet. Kopia. Kopia. Högskola. Högskola. Väl. Väl. Förbindelse. Förbindelse. Smycken. Smycken. Stolthet. Stolthet. Apa. Apa.